Okej, hej och välkomna tillbaka till en ny video. I den här videon så ska jag och Olle testa. Testa Fox igen, återigen. Okej, så det här är någon så här ny Fox. Det är strawberry lime och pear, alltså päron. Fast det är typ så här i samarbete med I just want to be cool, står det nere. Och så står det crush edition. Och jag har ingen aning vad som menas med crush. Vi börjar med strawberry. Perfekt. Så gör man såhär. Oj. Ja, inte bra. Den var lite långsam, känner jag. Och den var genomskinlig. Här har vi då strawberry lime. Vi luktar på lite. Jo, man känner att det är det. Verkligen. Ja, det känns lite som en vinsmakning så här. Jag har lärt mig sånt av vuxna. Man ska... Det här är så här varm choklad. Bara mitt vin. Hon bara... Men precis, okej, vi gör så. Vi tittar, vi luktar och vi tittar. Nej, men jag... Kolla, vi skakar, tittar och lyssnar. Och jag hör de bubblorna, så de säger någonting till mig. Okej, ska vi smaka nu då? Okej. 1, 2, 3. Den var ganska god. Påminner mycket om Loka Crush. Ja, det gör faktiskt det. Det är väldigt mycket lik Loka Crush faktiskt. Mm-hmm. Jag tycker att den här inte smakar lika mycket som alla andra Fox. Den smakar ganska lite tyckte jag. Eller? Var det bara jag som tycker så här? Smaka in. Jag blev lite förvånad. Vänta, vad händer? Nej, jag blev mest förvånad. Jag bara... Det smakar verkligen Loka Crush faktiskt. Mm-hmm. Ja, det... Ja. För wow. Okej, nu crush edition pär. Det är som bäst. Jag vet. Aj, men nej. Ja, det gick jättebra. Ja, vi får jag tror min var bäst. Ah! Luktar den här. Och jädrar, den här luktar faktiskt gott. Det är på mig någon så här. Vänta, jag blev jätteglad. Det var bra. Jämfört med vanilla pear, har du smakat den? Mm. Alltså det luktar lite så fast liksom utan vanilj. Det är verkligen päron bara. Okej, Wilmer från framtiden här. Nu är det så här att vår kamera dog helt enkelt. Så ja, jag vet inte riktigt varför. Men nu får ni se vad vi tyckte om den i alla fall. Så det kommer nu. Okej, så nu så har vi smakat båda två. Vi börjar med den här. Vad gör den här? En sex. Du är en sexa. Jag ger den en femma. Mm. För alltså jag tycker att den var ändå helt okej. Okay, men jag tycker att smak för lite. Men den var inte så jättegod heller. Tycker jag inte. Pear. Vad tycker du om den då? Jag ger den nästan en... 8 tror jag. Ja, jag skulle nästan också säga... Jag ger den 7. Ja. För att... Just för att jag tror den är god. Tycker jag. Men jag tycker att båda två smakar lite lite. Ja, det är det. Jag vet inte riktigt vad det är, men... Nej, men jag tycker ändå att båda var liksom ganska svaga i poäng och liksom så. Till jämfört med andra folk som har smakat. Nej, men vi får se. Testa en av de här om ni har chansen. Ja, ni kanske tycker att de är jättegoda om ni testar de här. Vi var ganska... Vi tycker inte det var så goda egentligen. Det finns godare. Det finns godare, så säger vi. Gilla om ni vill se mer Olle. Och Fox. Det är kul med Olle och gott med Fox. Kul och gott, det blir en jättebra video. Så tack för att du tittade på videon. Glöm inte att prenumerera. Jag ser i min statistik att det är folk som inte prenumererar. Tänk att några som kollar sitter med en sån här röd knapp där det står prenumerera. Och så bara, nej. Det är lite oacceptabelt. Nej, men okej då. Men tack för att du tittade på videon. Glöm inte att like, prenumerera. Ses för en ny video. Hej då. Jag hjälper att säga så här som om ni står i minnet så här. Ah, jalla. Make it spicy, papa.